Jag heter Petter och jag driver Rökulturens Stenungsbageri. Den 17 maj ska vi stå och sälja bröd på Helsingborgs Bryggeris 3-årsjubileumsmarknad. Right. Och vi kommer ha en del, hel del goda bröd, bland annat ett bröd med drav som är restprodukten från deras urbryggning. Ett gult, saftigt, öligt bröd. Så vi ses där!